Jag heter Adam, Eternias prins, och jag försvarar slottet Kråskulls hemligheter. Det här är Kringer, min bästa vän. Jag upptäckte att jag hade enorma krafter den dag jag drog mitt magiska svärd och sa: ge mig kraften, Kråskull! Jag har nu kraften! Kringer förvandlades till den fruktade stridskatten och jag blev He-Man, universums mäktigaste man. Bara tre andra delade min hemlighet: vår vän trollkvinnan, vapenmannen och Orko. Tillsammans försvarar vi nu slottet Gråskull från den elaka och fruktade Skeletor. Står stjärnorna i rätt position. Titta! Ah, den kosmiska kometen. Nu ska vi till slut kunna öppna Gråskulls portar. Nej, men oj då, får vi besök? Ah, He-Man! Du har fått god syn, forskalle. Forskalle, säger du? Vi kommer tillbaka, He-Man. Se till att du duschar först då. Nu kommer vi inte ha problem med dem på ett tag. Jag är rädd för att det inte stämmer. Den här attacken var bara ett test. På vad då? På den kosmiska kometens kraft. Skeletor kommer använda kometen mot Eternia. Då måste vi se till att stoppa honom. Du behöver mer än mod för att göra det, He-Man. Sagras kommer att förklara för dig. Vem är Sagras? Han är trollkarl i Sagrasbergen. Och inte bara trollkarl. Det är han som äger kometen. Du måste hitta honom. Skynda dig! Vad är det för uppdrag, Duncan? Med ers majestäts tillåtelse vill jag hålla det hemligt för ögonblicket. Men det är av avgörande betydelse för Eternias säkerhet. Ja, så, där ser man. Det ser ut som du äntligen kan ta lite ansvar, Adam. Tack så mycket, pappa. Men om du har med Eternias säkerhet att göra borde vaktkaptenen följa med. Tila, du följer med vapenmannen och prinsen. Ja, ers majestät. Kan jag också följa med? Jag kanske kan trolla lite. Jag tror vi hoppar över det, Orko. Förresten är det väl lika bra att stanna hemma och öva på några tricks för bankrätten. Fast det är klart, du kan nog hjälpa dem, så du har min tillåtelse att följa med, Orko. Fatta varandras händer, så sammanför vi våra mystiska krafter. Låt vår ondska växa, låt den strömma ut. Den kosmiska kometen står nu under min makt. Vi borde vara framme strax, så du kan ta och stanna nu. Uppfattat, alla motorer stopp. Wow!
Vad var det där för något? Sagrasbergen, och vi är framme nu. Uppfattat, några speciella instruktioner. Ja, du kan ta och åka tillbaka. Jösses, då tror jag får besök. Åh, vad trevligt det kommer att bli. Jag har inte fått besök på 100 år, eller är det 200 kanske? Nåja, det är i alla fall länge sedan nu. Jo då, och vad kan jag göra för er då? Jo, vi hoppades ni kunde berätta något för oss om den kosmiska kometen. Den kosmiska kometen? Ja, Skeletor tänker ta kontrollen över den och... Skeletor? Åh nej, det här är fruktansvärt, fruktansvärt, och dessutom är allt mitt fel. Vad menar ni med det? Jo, det ska jag visa er. Det var en gång två lyckliga kometer som for genom universum. Jag ville kontrollera dem som jag kontrollerade alla andra kometer, så jag utövade trolldom. Men jag gjorde ett misstag, för jag ville så gärna visa min storhet att jag använde för mycket kraft i trolldomen, tyvärr. Och jag råkade förstöra en av kometerna. Den som klarade sig kände sig ensam och blev elak utan sin vän. Den förlorade sitt hjärta, och då förstod jag att jag bara var en gammal gaggig trollkar och inte värdig att kontrollera kometerna. Menar du att du inte kan göra något? Ja, det är bara det att jag förlorat det jag en gång hade. Jag är för gammal och för dum, förmodar jag. Jag tycker inte du är dum. Vem som helst kan göra ett misstag. Åh, tack snälla Tila, men ja, det gör ändå inte saken bättre. Jag kan inte kontrollera den kosmiska kometen, men det kan Skeletor, och det är tack vare mig. När inleder vi vårt kosmiska angrepp mot Oternia? Först har vi ta hand om idiottrollkaren Sagras. Han är den enda som kan förstöra mina planer. Sagras, vad kan han göra? Kanske ingenting. Han har tappat ron på sig själv sedan misstaget med den kosmiska kometen. Men jag tänker inte ta några chanser. Kosmiska komet, här är din herre. Skicka några att fånga Sagras. De där kommer ta hand om Sagras. När de där eldkulorna landar blir de varelser. Varelser som fångar Sagras. Han kommer att önska att han aldrig fått syn på en komet. Kometer, och de är på väg rakt emot oss. Adam! Åh, tack ska du ha, Tila. Jag sköter bara mitt jobb. Titta. Delar av den kosmiska kometen, och onda krafter har förvandlat dem till monster utan liv. Du menar att de inte lever? Nej, just det. De är mera som robotar. Om de är levande eller döda spelar ingen roll. Kom nu. Cringer! Adam, kom! Tila, se upp bakom. Känn på det här, gröngöling. Jag ger en käka till att frystråla så om det vore glass. Och se om man tycker om det här. Jösses då. Jag tycker det börjar osa katt. Kom ut härifrån, Cringer. Vi har mycket att göra. Inte en chans. Min mamma sa alltid bättre fly än illa fäkta. Ge mig kraften, Gråskull! Jag har nu fått kraften! Gråskull!
kometstenar. Jag måste få kontroll över dem. Jag måste försöka. Sagras, du får inte. Försvinn, kometvarelse, försvinn. Hjälp, hjälp. Nej, Sagras. Det där är en av mina vänner, tönskalle. Jag kunde inte kontrollera de onda krafterna, så svag, så svag. Vad är det som hände? He-Man! Verkligen skönt att du kom. Men var är prins Adam? Ta det lugnt, han är okej. Hörru, He-Man, Sagras är skadad. Jag är bara gammal och dum. Jag klarar inte av det. Den kosmiska kometen var för stark. Vi ska hjälpa dig, Sagras. För sent. Skeletor kontrollerar redan den kosmiska kometen. Vi måste få med honom till slottet Gråskull. Kom nu. Den där kan vara bra att ha. Han är väldigt svag, men jag tror att jag kan hjälpa honom. Då får du och Orko ta hand om honom. Tilla, vapenmannen, då sticker vi och besöker Skeletor. Jag sa det, He-Man. Hörru du, se till att du får stopp på honom. Jag ska stoppa honom, chefen. Och du och jag ska ta kontakt med den kosmiska kometen för att besegra He-Man en gång för alla. Ankomst om 2,709 sekunder. Alla passagerare gör sig beredda. Dödskallen väntar förmodligen på oss. Då behöver han inte vänta länge. Alarm, alarm. Flygföremål närmar sig för attack. Sektor 580. Nu ska du nog få för gammal ost, He-Man. Tror du att du klarar det här? Föremålets höjd 5 meter. Material, sten, åsikt, inga problem. Stoppar jag dig, He-Man. Flygande föremål närmar sig igen. Förslag, vi klipper av vingarna. Toppen idé. Nej. Och nu mot Skeletor. Förbannade gudsar överallt. Kosmiska komet, lyd nu din herre. Använd dina krafter för att slå He-Man. Kan du känna hur kraften genomströmmar oss? Välkommen, He-Man! Har du kommit för att hälsa på Eternias nya härskare? Du kommer att härska från en fängelsecell, förstår du, din skurk. Kom så tar vi hand. Vi klarar det! Nu har vi slagit He-Man! Jag klarar det! Kom ihåg vem som har kontrollen över den kosmiska kometen. Vi borde slå dem i kedjor innan de vaknar. Ta det lugnt, de... försvann ju! Men var tog de vägen? Det är trollkvinnan, din idiot. Men hon ska inte dra mig vid näsan den här gången. Vi riktar in den kosmiska kometen på slottet Gråskull på en gång. Jag förstår inte var Skeletor har fått all kraft ifrån. Han får den från den kosmiska kometen. Jag är rädd för att han kommer använda kometen och anfalla Gråskull. Det finns inget jag kan göra åt det. Ja,
det är möjligt att jag inte kan kontrollera kometer längre. Men jag tror att jag vet hur vi ska göra. Vi försöker var som helst. Ja, om vi kunde göra en ny kosmisk komet och fylla den med goda krafter, så kunde vi kanske använda den för att få bort ondskan ur den här kometen. Men för det behöver vi några bitar från den. Menar du såna här? Orko, jag skulle kunna ge en stor puss. Snälla, du gör det. Hörrni, nu har vi inte tid att pussas, förstår ni. Trollkvinnan måste få ihop alla de små bitarna igen så att vi kan sätta igång. Släpp ut våra krafter ännu en gång och låt den kosmiska kometen stå ner på slottet, Kråskull. Den kosmiska kometen kommer! Nu är den färdig. Ja, och nu måste vi se till att den får ett hjärta också. Kom allihopa, ni måste alla röra vid den. Den känns så ond tycker jag. Nej, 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 tänk inte på det. Koncentrera er på godhet. Tänk på alla de goda människorna i Eternia. Tänk på godheten i era egna hjärtan. Låt den godheten få komma ut och besegra det onda. Skynda er, skynda er! Åh, det fungerar, det fungerar. Åh, det är underbart. Det är helt enkelt underbart. Tack ska ni ha. Tack vare godheten i era hjärtan slår nu mitt hjärta igen. Iman, den är här! Den kosmiska kometen är här! Är du alldeles säker på att det kommer att fungera, Skeletor? Tänk om slottet Gråskull inte är förstört som du tror. Din håriga fegis, det är väl klart att Gråskull är förstört. Jag vill bevittna förödelsen med egna ögon. Nu får du ta över. Nu måste du få upp kometen i rymden, Sagras. Ja, jag vet inte om jag kan. Jag är fortfarande svag och om jag gör ett nytt misstag så... Det är dags att glömma bort misstagen. Jag vet att du kan göra det. Oj, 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 kan du höra mig, kära komet? Flyg! Flyg upp i rymden! Jag gör mitt bästa, men jag behöver din hjälp, Sagras. Skynda dig, Sagras, skynda dig! Jo, men snart så kommer det. Jag behöver bara lite mera tid. Du har inte mycket tid på dig nu. Då måste jag försöka få stopp på kometen. Kan du hjälpa mig, trollkvinna? Han har fått stopp på den, men han orkar inte hålla den så länge. Snälla, Sagras, försök nu. Försök, Sagras. Snälla, försök. Jag vet att du klarar det. Flyg ut i rymden. Flyg ut i rymden. Flyg ut i rymden. Orka inte hålla. Det var sista gången jag brottades med en komet. He-Man, är du okej? Mer eller mindre. Vad hände för något? Sagras klarade det. Kolla! Tack allihopa för att ni återförde mig. Och tack för att ni hjälpte mig att hitta mitt hjärta igen. Där ser du att du kunde. Bara för att ni trodde på mig, förstår du? Åh, jösses, nu mår jag ju som en prins, alltså. Så här bra har jag aldrig mått förut. Jag kanske inte är så gammal och gaggig ändå. Det har vi aldrig tyckt, eller? Hörde du den där explosionen? Slottet Gråskulls portar har förvandlats till kosmiskt stoft nu. Titta, det är ju två kosmiska kometer där borta. Det är omöjligt, det är omöjligt! De kommer rakt mot oss. Vem är ansvaret för det här? He-Man! Just det, ja.
Adam. Du behöver bara koncentrera dig. När du lär dig kontrollera de magiska kloten så kommer du snart att kunna kontrollera kometer också. Det här går ju alldeles utmärkt, förstår du. Fortsätt bara och koncentrera dig. Ja, det är verkligen mycket imponerande, Adam. Det var roligt att höra. Adam, du får inte sluta upp och koncentrera dig. Jösses, åh. Sagran! Adam, ta bort det där! Hjälp! Vi såg just historien om Sagras problem. Han tappade tron på sig själv därför att han misslyckats en gång. Men vi misslyckas alla någon gång och vi får aldrig vara rädda och försöka igen. Och vi måste alltid tro på oss själva. För om du misslyckas med något är det bara att spotta i händerna och försöka om igen. Då så, tack för den här gången, hej då!